Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa smink under 200 kronor. De flesta produkterna är faktiskt under 100 kronor, men vi kör en 200 kronors gräns idag. Och den här videon är i reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko och de har varit snälla att ge mig en rabattkod. Margareta15 ger 15% på nästan hela sortimentet hos Lyko. Det är några små undantag, ni ser det här i bild, ni ser det under videon, i beskrivningen alltså. Och jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Ni vet att Lyko har hudvård, hårvård, smink, parfym, massa accessoarer, massor utav roligt. Och min kod ger alltså 15% på nästan allt. Och det ska bli så kul. Det var länge sedan jag gjorde en sån här testa smink under en viss kategori. Och vanligtvis brukar jag göra under 100 kronor. Men jag tänkte att jag körde lite högre och körde under 200 kronor. Alla saker som jag pratar om är länkade här nedanför videon. Ni får jättegärna klicka in, läsa på dem. Om ni ska handla någonting, gå gärna via länken. Men oavsett om ni går via länken eller inte, Margareta 15 ger 15% på nästan hela sortimentet. Och jag tänker att vi hoppar in. Alltså, I'm so excited. För det första, jag hoppas att den här kommer till Lyko nu. Jag har fått den här från Depend egentligen, men mina bryn måste vi prata om. Depends Brow Lift Illusion Styling Wax är så himla bra. Det är mitt absolut favorit styling wax. Och det borde komma på Lyko när som helst. Jag hoppas att det har hunnit komma in i lager när den här videon går live. Om den inte gör det, håll utkik på Lyko. Jag ska också dela länken när du väl har kommit. Men jag älskar hur mina bryn ser ut på den här. Åh gud, jag tror att vi börjar med ögonen idag. Och jag kommer börja med Gloss God Stat Base. Finns också på Lyko, det är deras Crease Killer Eyeshadow Base. Ni vet att det här är min favorit. Om ni vill ha ett annat jättebra alternativ som finns på Lyko så är ju det Revolutions ögonskuggsbas i typ en liknande tubsvart. Den har jag pratat om jättemycket tidigare, kostar under 100 spänn. Den här kostar lite mer men fortfarande under 200 spänn. Vansinnigt bra. Och den jobbar jag i alla fall bara in på locket med valfri pensel. Jag har också en svamp här som jag alltid går över för att verkligen se till att all överbliven produkt försvinner. Och att allt ligger liksom perfectly smooth. Men jag gillar att gå in med en liten pensel först, men jag kan inte tala för nog hur mycket jag älskar den här brungelén. Nej, brynvaxet är det faktiskt. Så jag hoppas verkligen att det har kommit in på Lyko, annars kommer det säkerligen snart. Sedan har jag den här Angled Swampen från Makeup Store, ni har sett den förut. Alltså jag älskar ju Makeup Store. Jag tänkte faktiskt att någon av samarbetena här nästa månad kanske, eller månaden efter, att vi kunde köra en lite mer Makeup Store fokuserad video. Det är så kul ju, jag har jobbat på Makeup Store jättelänge tidigare. Varit butikschef här på Vallgatan i Göteborg. Den butiken finns inte kvar idag. Och massa så. Och när Lyko köpte upp Makeup Store så blev det en nytändning för mig. Jag tycker det är så roligt. Det finns så mycket bra produkter i Makeup Store. Så jag tänkte att vi kanske kunde göra en sån liten video en utav månader då, om ni vill det. Men den här svampen är i alla fall skitbra. Den här och den runda svarta är de absolut bästa svamparna. Och det har varit min... De är precis i samma material, bara olika former. Men det är verkligen min ultimata favorit oavsett märke. Till och med bättre en Beauty Blenders Original, som för övrigt är svinbra. Men svinbra, svinbillig, let's go. Vad har jag då till ögonen idag? Jo, vi har massa roligt till ögonen. Jag har en eyeliner, jag har fransar, jag har så mycket kul. Men ni har bett mig att jag ska testa de här, och det har ni gjort ganska länge. Så jag köpte två färger. Det här är Revolutions Forever Flawless i Allure, och det här är Forever Flawless i Birds of Paradise. Och jag tror ju, nu ska vi se här, jag ska få upp de här, jag har faktiskt inte ens öppnat de här. Det här är, ärligt talat, tror jag, en av Revolutions mest omtalade, jag ska plocka ut dem båda två, omtalade paletter, i alla fall i Sverige. Formen på de här ska tydligen vara väldigt bra. Det kan vara lite hit and miss tycker jag med Revolution, men generellt så tycker jag att de gör ganska bra grejer. Speciellt, åh vad fin, wow, superfin. Spontant så känner jag nog kanske lite mer färg idag. Jag har ju den här orangea byxdressen på mig. Åh gud! Look at that! Ska vi inte göra någonting riktigt färgglatt eller? Åh, jag tror att vi ska göra något riktigt färgglatt. Men jag har hört av flera av mina kompisar att de är väldigt, väldigt lika formula. Så det här känns som ett stabilt kit. Jag lovar att jag kan göra någonting annat med den här i en annan. När jag beställde så visste jag inte vilket mood jag skulle vara på dagen jag spelade in. Om jag ville ha lite neutralt eller färgglatt. Men ni känner mig. Det är nästan alltid färgglatt, men alltså kolla vad fin. Den här är jättefin, om det här är en bra formula, det är till och med ett glitter här. Om det här är en bra formula alltså, då är det här en riktigt bra färgval. Vi har lite lila, lite rosa, lite grönt, blått.
orange, alltså jättefin. Jag är lite sugen på att göra någonting grönt, orange, grönt, orange och gult. Men inte riktigt, ska jag göra ett cut crease kanske? Okej, jag tror i alla fall att jag börjar med den här. Den här heter Jungle och jag har den på en liten fluffig pensel. Och sen ska jag lägga, jag gör ett half cut crease tror jag. Så gör jag nu, åh gud vilken fin. Den här heter alltså Djungel och de är lite pudriga. Och ni vet ju det, jag gör ju mina ögon först av den enkla anledningen att jag inte behöver vara försiktig. Ni ser att det faller ner ganska mycket. Och jag gör ju typ det lite med flit. Med flit är kanske ett hårt ord, men det gör liksom ingenting när jag ändå vet om att jag ska, att jag kan svepa bort det sen liksom. Och gud vilken fin grön. Och jag älskar gröna ögonskugga. Gult och orange, eller grönt och orange, det är så himla fint att ihop också. Ja, gult och orange också för den delen. Jag tror jag direkt går in lite i budgie här, den här lite ljusare gröna. Gud vad fin. Kanske ska skippa det gula, jag kanske kör det gul-orange. Och så något skimrigt tänker jag. Ja, Och nu i alla fall så tar jag då den lite, jag ska ta lite mer. Lite ljusare gröna. Och jobbar i ytterkanten. Fin. Jättefin. Någonting säger mig att de här skuggorna skulle vara svåra att jobba på en matt bas. Man behöver nog en kladdigare bas. Och har ni inte en kladdig ögonskuggsbas hemma som jag gör, som inte sätter det med puder, så kan ni alltid ta en concealer och så. Det är inte riktigt samma sak. Men det gör i alla fall bättre tror jag än en matt variant. My god, that is pretty. Jättefina gröna. Superfina gröna verkligen. Inte perfekt här där jag har eksem, men mina eksem är ganska, alltså de är ganska riviga nu för att jag är lite stressad och så överallt som har med flytt att göra. Så att jag kanske inte behandlat dem det bästa, så att det är inte jättefint där. Men om jag tittar på det ögat som jag har inget eksem på, då ser det jättefint ut. I like. Älskar ju Sigmas penslar, de finns på Lyko. Det här är Sigma E25 som är en absolut favorit. Och nu undrar jag, ska jag gå orange? Jag tror att jag tar den här orangea. Sen kommer jag blanda ut den med den gula istället. Det här är Token Play. Tukan Play. I don't fucking know. Jag tar i alla fall den här och så packar jag på den här ute. Här ute, här inne. Gud vilken fin orange. Oj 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 vilken fin orange. Jag ser till att inte blända ut det gröna för mycket på en gång, utan jag packar på det orangea först. Och det är helt enkelt för att det kan bli lite, man får inte blanda ihop dem för mycket, då blir det liksom grått och lite dassigt liksom. Utan jag packar på de två orangea. Och jag tänker som sagt att jag ska göra ett cut crease, så det behöver inte vara perfekt på locket. Eller det ska inte vara perfekt på locket, för det ska vi fixa. Vill man också, så tycker jag att det är jättefint med en two-toned. Att jag bara helt enkelt hade packat på den här, säg så här, på hela locket och bländat ihop dem lite, så hade det varit jättefint. Men jag ska ju göra ett cut crease, så never mind. Och bara för vi pratade om Makeup Store innan, Makeup Store 711 är ju en av de absolut bästa fluffiga penslarna tycker jag. Och nu som sagt, jag håller mig borta lite från det gröna. Jag kommer låta det gula sen, som är närmare grönt på färgskalan, att blända ihop de skuggorna sen. Så det gör ingenting att det blir som tvådelat just nu. Men jag ser bara till att den här orangea är ordentligt fluffad uppåt. Neråt spelar ingen roll, där ska vi skära ut. När jag tycker att det är relativt bra utblandat, då går jag in i den här gula som heter Canary. Det är väl en kanariefågel, antar jag, så det är det de har tagit namnet för. Jävlar, den här gula är fin. Alltså jag älskar ju, det vet ni ju. Den finns ju också på Lyko, min helt egna palett. Incendio finns ju på Lyko, som jag har tagit fram tillsammans med Gloss Gods, That's My Palette. Och den har ju gult, orange, rött och så. Älskar ni den typen av färgskala, då kommer ni inte ångra er. Den är helt vansinnigt sjukt bra. Vill ni att jag skulle göra någonting nytt med den snart kanske? Eller har ni tröttnat på Incendio? Jag tror att det blir ganska bra. Jag ska se hur det ser ut med blenden när jag skärt ut. Men jag vet inte riktigt hur långt upp eller ner. Det kan vara så att jag behöver lägga till det lite. Jag behöver ta en orangea pensel lite. Jag tror kanske inte att jag har dragit upp den högt nog ser nu. När jag tänker efter min cut crease placering. Men superfin palett de här matta. Alltså det är inget superspeciellt, men man får inte glömma bort att de här är otroligt billiga. Och det är svårt att hitta riktigt bra billiga färgade paletter, och jag tycker att den här är fin. Nu tar jag ögonskuggsbasen igen.
Jag har ju den i färgen 3. Men färg nummer 4 är vit. Och vill man ha något väldigt poppet eller något väldigt ljust, nu tror jag att jag ska använda den här som heter Fiesta på mitt lock. Hade jag velat ha någonting väldigt väldigt ljust, hade jag kunnat ha den vita färgen. Men nu tar jag den som är min hudton, eller vad man ska säga. Alltså jag älskar grön. Nu tar jag den första gröna och går över den här kanten så att den blir bländad. Men alltså jag älskar grönt, jag älskar orange, för jag tycker det är så jävla fint ihop. Jag ser lite ut som en fotbollsflagga, men jag tror att det kommer gå bra när allting är igång. Det jag ser till är bara att den är ordentligt påpackad. Den är inte jättefin på mina eksem, alltså förlåt. Men jag kan inte göra så mycket åt det. Det är inte sminkets fel, eftersom det ser bra ut på den andra sidan. Det är tyvärr, I'm sorry, but it's all me. Nu tar jag då färgen Fiesta, som är den här skimriga som jag swatchade tidigare. Och jag ser till att det är ganska mycket. Den plockar upp fult, alltså. Säg inte att det här är en... Säg inte att det här är en skugga som jag måste använda fingrarna till. Nu har jag inte så jättelånga naglar i för sig. Jag testar med borsten först. Den är väldigt, väldigt krämig. Sen kan vara lite svår att plocka upp, liksom. Åh, jävlar, vilket bra val. Kolla. Åh! Men den är väldigt krämig, så den kan vara lite svår att plocka upp. Jag skulle säga att jag kan rekommendera er att använda fingrarna. Men jag gillar ju inte det så mycket. Gud vad jag önskar att jag hade köpt ett glitter till den här looken. Alltså det är någonting med half cut creases och glitter, alltså. Men jag får nöja mig med det här fantastiskt fina skimret. Alltså verkligen så himla fint. Mycket bra jobbat med den här paletten, Revolution. Jag tycker som sagt att Revolution är lite hit and miss, men det finns så många bra produkter. Jag har lite mer Revolution sen som vi kommer till, och jag hoppas att vi hittar några riktigt, riktigt bra. Eyeliner som vi ska testa är en i pennform, och det här är Catrice, och det är deras Brush Ink Tattoo Liner Waterproof. Och jag hoppas, jag har tagit den svarta givetvis, jag hoppas att det här är en ny favorit. Alla ni ber mig alltid om en ny budgetfavorit eyeliner, och den här är det så många som har sagt ja, att det här är en dupp på Kat Von D, eller KVD Beauty, deras tattoo liner. I'm so excited. Jag ser till att skaka den ordentligt, det är väldigt viktigt, för det här är en eyeliner som har små små hårstrån. Jag hoppas att ni ser det, inte säkert, fokusen är alltid på mina ögon, men den har små små hårstrån istället för en och samma solida form, och det betyder att det är, man måste skaka ner produkten ordentligt mellan dem, men sen så kommer den också hålla sig formen och återfuktningen i själva eyeliner mycket mycket längre än vad andra eyeliners gör. Låt mig applicera den här. Det här är alltså Brush Ink Tattoo Liner, och den här kostade typ ingenting. Catrice är så bra. De gör mig typ aldrig besvikna, och så billig. Så låt mig applicera den här, och det gör jag voiceover nu då, för att jag kan ju inte göra det här samtidigt. Ni har ju säkert varit med om det innan, men ja. Jag kan inte prata och lägga eyeliner samtidigt. Alltså den här eyeliner är så jävla bra! Jag är i chock! Alltså man kan inte recensera en eyeliner. Inget smink egentligen på ett första intryck kan man recensera helt. För att saker kan ändras över tid, saker kan torka ut, saker kan sitta dåligt etc. Men ett första intryck bara av att applicera den här eyelinern. Oh my god, vi har en ny favorit. Alltså, nu förstår jag vad ni menar, varför ni tjatar om den här. Jag tror att den här har varit ganska viral på TikTok, för att jag har sett den här i förbifarten flera gånger. Att folk jämför den här med KVD, Vegan Beauty, NYX, Epic Ink och så. Och den här är så jävla fin. Svart, den har inte en vinylfinish, alltså den är inte glansig, utan den är matt. Eller i alla fall semi-matt, tillräckligt matt för mitt smak. Väldigt, väldigt svart, väldigt enkel att jobba med. Och den har ganska mycket produkt. En milliliter kanske känns som lite, men det är faktiskt ganska mycket på en eyeliner. Alltså jag har väl kanske några, jag vet fan, jag kanske inte har eyeliner här. Här har jag en annan liquid liner framför mig, och den har liksom 0,55 milliliter. Här har jag en annan, vi behöver inte prata om märkena, det spelar ingen roll. Den har bara 0,6 milliliter. Så att ja, det är ganska mycket, eller i alla fall väldigt bra, speciellt för en så billig pris. Alltså, I'm so excited. Jag ska ju då sätta på mig ett par fransar. Och det är också från Catrice, och jag köpte faktiskt allihopa. Catrice har släppt nya fransar, och de är så fina. Nu ska vi se här då. Det här är Lash Obsessed i... Det här är alltså Lash Addict, Lash Lover, Lash Maniac, Lash Freak och Lash Fanatic. På internet så tyckte jag alla var så fina, så jag kunde inte låta bli vilka jag köpte. Det jag kan säga dock, så att ni vet om det, är att Lash Freak har guldglitter på sig, och de är svinfina. Det hade passat i det här ganska bra, men jag tror att jag ska spara de här lite grann.
Sedan är de här enorma Lash Fanatic. Det är de största fransarna jag har sett i mitt liv. Jag tror att jag skulle tycka om dem jättemycket. Men jag ska ut och äta middag med några damer snart. Så jag ska faktiskt inte använda dem. Utan det blir nog någon av de här tre. Och då skulle jag vilja ha de som är flörtigast i ytterkant. Eftersom vi har den swoopande eyelinern. Så jag tror att vi testar den här. Det här är alltså Limited Edition Lash Obsessed 3D False Lashes. CO2 Lash Addict. One pair of false lashes och eyelash glue. Det är ni. Och de här var inte alls dyra, men så himla fina. Det jag kan säga dock är att jag kommer inte använda franslimmet. Det ligger ett litet franslim här och det är säkert inte dåligt. Men jag har lite känsliga ögon på grund av eksemet och så. Så jag rent ut testar nya franslim, det vågar inte jag göra, utan jag kommer använda mitt absolut favorit vanliga duo gröna franslim. Jag ska försöka komma ihåg att länka det här nedanför också. Men nu tar jag på mig de här och ni kan få mitt första intryck hur jag tycker att själva fransen är om ni vill. Jag behöver nog bara en liten pincett för att ta ut dem, men de ser väldigt fina ut. De ser jättelovande ut. Väldigt mjuka i bandet, det gillar jag. Och de ser jättefina ut verkligen. Okej, okay, I am excited. Alltså dessa fransar var så himla enkla att sätta på. Det känns typ inte som att jag har dem på överhuvudtaget. Jättefina. Älskar. Kommer innan jag lägger upp den här videon beställa hem några till så att ni inte snyter åt er. Jättefina lösögonfransar. Perfekt skulle jag säga för en nybörjare eller någon som vill ha lite mjukare fransar än så här. Eller liksom så. Jättefina. Jag länkar dem givetvis här nedanför som allt annat. Låt oss nu hoppa över till ansiktet. Jag har typ en primer slash serum slash så. Jag har solskydd allting på mig som vanligt. Så det här tror jag är en typ av produkt som du kan använda både som serum och som primer. Men den låg under primer steget och recensionerna såg mycket lovande ut. Det här är från Essence i alla fall. Det är deras Hello Good Stuff primer serum. Och ni har ju på namnet. Och jag tycker den låter jättebra. Den har squalane i sig och blueberry. Och jag är, åh nej, nu fick jag lite mellan mina boobs. Låt mig, det här ser ut som något helt annat också. Konsistensen är verkligen så. Alltså, den här typen av produkt. Åh, luktar jättesött och gott. Lite, ja, det är väl blåbäret då kanske. Men tydligen så ska den här sitta jättefint under makeup. Och jag gillar ju verkligen squalane, jag tycker att det är en jättebra ingrediens. Som ger mycket slippt huden, alltså det är en oljig konsistens liksom. Och den här känns bra, dock inte superoljig, jag trodde typ att den skulle vara mer oljig, men jättefin. Överlag så tycker jag Essence och Catrice är ju mina två favorit riktiga budgetmärken. De har så mycket bra produkter för så himla bra pris. Och det kan du typ inte hitta någon annanstans. Alltså, de är aktuella, släpper mycket, du vet, så här. När Browsop var coolt, då släppte de Browsop. Och när Browvax var coolt, då släppte de det och så här. Alltså det är liksom, de är hela tiden med. Typ som nu när Skin Tints är skit inne, då har båda märkena släppt Skin Tints. De andra, men de är så jäkla aktuella och så himla roligt och så himla bra. Så jag kan verkligen säga att jag tycker att ni ska kika in på Catrice och Essence. Jag har massor av videor med märkena, både med Lyko och inte med Lyko på kanalen. Och jag tycker bara att de gör så himla bra produkter. Den här känns jättebra. Det är svårt att säga någonting om primer. Men jag tycker att jag fick mycket lyster. Jag är lite kladdig och jag känner mig återfuktad. Så det är, ja, nej men jag kan inte säga så jättemycket om en primer i en sån här typ av video. Men den känns väldigt lovande. När det kommer till foundation så har jag två stycken. Och jag vet inte vilken jag ska ta, så färgen får avgöra, tänkte jag. Det här är först och främst Max Factor Miracle Pure Skin Improving Foundation. Det här är alltså Max Factors nyaste foundation som är väldigt lättviktande. Har blivit otroligt populär. Men sen köpte jag också, för jag kunde inte låta bli. Jag tänkte om inte annat att jag får använda den i en senare video. Det här är Catrice 24 Hour Hyper Hydro Skin Tint. Och den köpte jag i 002 Neutral Ivory. Så jag tänker ploppa ut båda och se hur färgerna ser ut och sen väljer jag den som har bäst färg. Låt mig börja då med den här från Max Factor. Alltså den har fått jättefina recensioner, förpackningen är jättefin. Ska se här. Oj, den är tjockare än vad jag trodde. Det här var alltså i färgen, om inte jag sa det, Crystal Beige. Ganska gul, men ser ut att kunna vara en bra färg. Gud, nu blev jag taggad på att testa den här ändå. Om ni undrar varför det låter lite utanför så är det kids som leker i jättefint väder. Men ja, gud vilken konstig förpackning ändå. Men fin, men jag måste nog ändå ta ut lite och se. Så att jag slipper tänka på den här Catrice. Oh! Oj.
Okej, så första steget med Catrice, skaka. Den hade separerat. Men det ser ut som att den har lite vitt i sig. Jag vet inte om det betyder att den är färg. Men gud, den här är jättetunn. Nu blev jag för sig nyfiken på den här också. Om det är så att ni är sugna på vad jag nu inte väljer. Oh. Nej, vet ni vad? Jag ska ta Maxfaktor. Det är ni är flest utav er som har frågat om den. Men vill ni se Catrice någonting snart så gör det. Jag länkar den här för ifall ni blir sugna. Den här kostar alltså under 100 spänn så den är väldigt billig. Och det står att den är Tinted Face Moisturizer with Hyaluronic Acid Squalene som lämnar en tunn, lätt till medium täckning. Supertaggad på att testa men en annan gång. Vi kör den här ifrån Max Factor. Tror jag att vi gör. Let's go. Det här då. Nu ska vi se. Alltså jag vet inte riktigt vad jag gillar den här förpackningen. Den var lite jobbig. Det står Collagen Boosting Complex. Den har vitamin C i sig. Hyaluronic Acid. Ger 24 timmars återfuktning. Så att det borde ge mig fukt hela dagen liksom. Jag tar svampen nu och börjar blända ut den när jag pratar. Medium till buildable coverage. Hydration, dermatology. Funkar bra för sensitive skin. Kolla den här. Kolla. Okej. Jag kan säga det. Jag tror att det kanske att ni ser det lite här. Men den har oxiderat lite grann. Men om för er som inte vet vad oxidering är. Så är alltså oxidering när produkt, ofta krämprodukter, foundation, concealer och så, kommer i kontakt med luften eller huden. Så gör en reaktion som gör att den blir mörkare än vad den var från start liksom. Och så länge den oxideringen sker omedelbart, så att man, vad ska man säga, så att man ser det och kan fixa det. Jävlar vad fin. Oj vad fin. Då gör inte det någonting tycker jag. Eller i alla fall, det är inte helt dealbreaker om jag gillar en produkt mycket. Men om det är så att man blir mörkare eller orangeare under dagen. Inte, I don't like that. Gud, den här är jättefin, kolla mina kinder. Okej, jag skulle säga att jag har tagit ett väldigt tunt lager. Jag skulle säga att den är lätt till medium täckande på mig nu. Färgen är inte perfekt på mig. Med oxideringen så är den lite för. Jag vet inte, fan hörni. Jo då, jag tror på den här fortfarande. Lite svårt att döma den runt mina läppar och mina eksemia. Jag måste, alltså det är bra att veta att den kanske inte är jättefin över torrfläckar så. Men jag är typ torr runt näsa och sånt och där är det inga problem. Det är typ runt mina mun där jag har mer aktiva eksem som den inte är så fin. Men resten av ansiktet så ser den jättefin ut. Kul tycker jag, för Max Factor är så himla lättillgängligt. Okej, jag tycker att den är fin, men jag tycker inte att den är perfekt. Alltså den, jag vet inte riktigt vad det är, men den lägger sig lite grann på mina torrfläckar och den pillar upp lite grann. Med det sagt, på alla ställen där min hud är mer normal, kinder, hakan och så är den jättefin. Och så är det lite svårt att avgöra ibland vad som är mina eksem, vad är produkten och så. Men den är fin alltså, jag kommer inte skämmas att gå ut i den här någonting. Men jag tycker inte, det kommer inte bli en ny favorit. Tror jag inte. Vi ska se hur concealern känns, alltså hur hela basen känns. Men den får definitivt godkänt. Det tycker jag. Jag gillar generellt Max Factors baser. Så bra, men inte en ny favorit skulle jag säga. Och det är inte så konstigt, när vi testar smink på det här sättet så kan inte allt vara favoriter. I must say that. Jag har dock en concealer som jag har otroligt hög förväntan på. Det här är ifrån Kimchi Beauty, deras The Most Concealer. Och den här, alltså efter att jag testade ögonskuggorna, det var väl också kanske en Lyko-video eller? Efter att jag testade, var det det? I alla fall, sedan jag testade deras ögonskuggor så är jag, och pudret, my god, det är så bra. Så har jag varit så himla sugen. Det här är alltså Multitask Superstar concealer. Och den har, det här gillar jag dock inte så jättemycket. Den har som en liten pensel. Ja, men det var en ganska bra färg. Men om man är rädd för hygienskäl, om man har mycket orenheter och kanske akne och sånt, då kan man ta bort den här och använda, alltså köra ut på handen istället. Men jag är så himla taggad ändå. Jag har varit så imponerad utav det här märket. Nu tar jag jättemycket in sig. Varför gör jag det? Vi har ju en bra skin idag ändå. Men jag är i alla fall jättetaggad. Och det här är i färgen. Och nej, jag tycker inte om när färgen inte står på själva concealern. För när man sen ska köpa då igen efter 6 månader. Oj, jävla vad fin.
då kommer man inte ihåg vilken det är. Men det här är i alla fall medium beige köpte jag. Okej. Okay. Jag skulle nog inte kalla den här medium beige. Oh. It is... Ja, jag tror att jag ska ta bort lite. Jag tar bort lite på den här sidan som jag inte planerar att använda. Jag behövde nog inte sådär mycket. Men gud, den är jättefin. Okej, den här concealern, hörni, my god. Den gjorde allting 10,000 gånger bättre. Inte för att den nödvändigtvis var dåligt innan, men jag älskar den. Det här kommer bli, alltså jag, den är jättetrevlig. The Moist Concealer, nej The Most Concealer. Det står i alla fall, man kan använda den till contour, correcting, cover och conceal. Och cover och conceal är samma sak för övrigt, lille kimchi. Men alltså, wow. Alltså min hud just nu ser bomb ut. I love it. Jag har ingenting mer att säga. Jag älskar concealern. Would absolut bli använda igen. Kommer använda igen. Jag har ett nytt puder ifrån Revolution. Det här är Bake and Blot. Och den här är också en sån här grej som har varit jättepopulär på TikTok. Alltså jag hänger alldeles för mycket på TikTok. Om ni inte följer mig på TikTok så måste ni göra det. För att jag uppdaterar typ mest där just nu. Nu är det ganska lugnt i och med flytten. Men utöver flyttveckorna nu liksom så använder jag, applicerar jag, nej det gör jag ingenting. Så gör jag nästan mest content där just nu. Så ni borde definitivt kika in det. Men nu i alla fall så ska jag ta, oj det var puder på den. Jag ska ta en helt ren pensel. Ska se här så hör ni. Oh, den här har jag gillat. Det här är Flare Duo Contour, men jag gillar då den fluffiga sidan. Så ska vi då ta, alltså, det här är alltså Revolution Bake and Blot. Och den här är alltså ett puder som man både kan bika med och blotta med. Så den ska tydligen vara väldigt, väldigt lätt. Och den här har jag haft här hemma ett tag och tänkt... Den här har jag haft här hemma ett tag och tänkt att jag skulle använda lite. Men inte... Oj... Men alla säger i alla fall, alltså jag älskar ju att använda blotting powders som setting powder. Alltså LO Cosmetics variant finns också på Lyko. Svinbra, jag använder den som setting powder hela tiden. Trots att den inte är framtagen för det. Och det är helt enkelt för att min torra hud älskar hur lätta blotting powder är. Och blotting powder är ju från början lätta för att man som oljig ska kunna applicera flera gånger under dagen. Utan att det ska bli kakigt liksom. Så jag som torr älskar det. Den här har lite mer pigment än vad jag trodde att den skulle ha. Men den här är jättefin också. Oj, oj, oj. Asså, du vet jag väljer de bästa grejerna att testa vet ni. Herregud. Jag har haft sånt flyt i de här testa nytt sminkvideorna på senaste. Gud vilken hårig haka jag har. Herregud. Det jag säger. Älskar. Okej, okay. Concealern och pudret är nog min favoritgrej hittills tror jag. Nej, nej, nej. Eyelinern. Eyeliner, concealern, puder tror jag är min favoritgrej just nu. Innan vi fortsätter så kör jag lite setting spray. Och det är bara för att jag vill smälta ihop det här ordentligt så att jag vet hur mycket bronzer, highlighter och så jag vill ha. Och den här är faktiskt från Eveline Cosmetics. Och jag har pratat lite om Eveline Cosmetics tidigare. För det finns på till exempel Ullared. Och jag har pratat om det lite typ i mina Ullareds-videor och så. Men nu finns Eveline Cosmetics som är jättebilligt. Jag tror att det är ett polskt märke på Lyko. Och jag vill definitivt testa mer. Det här ska tydligen vara en super återfuktande och lystergivande produkt. Det står bara Aqua Miracle for Face and Body. Och jag tror kanske att den här kan vara ganska rejält glittrig. Jag ska se här lite. Nej. Bara glittrig. Jag ska bara se så att jag inte ljuger för mig själv. Okej, okay, ganska glittrig. Och det ser ni ju i det. Det är tanken. Luktar vansinnigt gott. Gud. Så mycket parfym borde man nog inte ha i ansiktet. But it doesn't matter. Det står i alla fall att den ska vara kunna prima, ge glow, blurra. I don't know. Men alltså... Den här kostar så lite pengar. Alltså vansinnigt lite pengar. Åh, vilken intensiv mist. Åh gud, kolla vilken jag fick på ögonskuggan. My god. Åh! Tillåt mig att torka. Jag gjorde klart mina ögon också när jag ändå höll på. Men jag har också två stycken blush och jag kommer använda den varmare idag. Eftersom jag, ja, jag köpte båda för att jag inte visste vilken typ av look. Och jag tyckte att den här paletten, eller den här passade bättre med en... Andra paletten, den här är alltså Revolutions Fast Base Blush Cream Color for Cheek och Lips. Och den här, my god hörni, den här är bra. Min bas ser fin ut, men inte jättefin. Jag tror att det är någonting som inte går jättefint ihop. Och det är lite svårt att veta vad, men, oh.
Okej, men den ser bra ut alltså. Den ser bara inte perfekt ut. Jag tar nu svampen rätt på den här, tror jag. Ska jag se här. Jag jobbar in lite med rumparna svampen. Jag gillar att det är ett så stort rouge. Oj. Okej. Mycket mer lågpigmenterade. Oj, jag ljög. Jättefin pigmentering. Inte för mycket, inte för lite. Oj, kolla vilken fin luster i min kind. Okej. Okay. I'm not angry at that. Det här passar jättebra till. Okej, okay, jättefin luster verkligen. Och jag tar krämrouget först, för att sen så ska jag lägga bronzer. Och det är en puderbronzer. Så jag lägger krämen först. Annars hade jag lagt bronzen först och rouge sen. Okej, okay, den här var jättefin. Jag går över med de kanterna nu som jag inte har någon produkt på. Kolla vilken luster. Okej, okay, love. Den här kommer bli så bra. Den heter bara Peach. Den här kommer bli så bra till i sommar. Den har som en ganska flötig. Jag kan bara se den tur på läpparna. Här skulle vara en jättebra. Verkligen en jättebra typ bara mitt i sommaren. Blush, tror jag. Nu ska jag ta bort det. Jag ska ju givetvis testa några läppprodukter idag också. Men jättefin! Den är jättefin verkligen. Det är verkligen ganska högt och lågt i den här videon. Några saker älskar jag, de andra sakerna är bara mäh. Men alltså, jag behöver nästan inte ha någon bronzer till det här. Men jag har ju köpt en bronzer för tillfället. Och det här är från Barry M. Och den här har ni också frågat om superlänge. Jag tycker jättemycket om Barry M också. Det är också ett så här riktigt bra budgetmärke. Det är ett brittiskt budgetmärke, finns också på Lyko. Jag tror att det finns exklusivt på Lyko i Sverige till och med. Oh, den här ser nästan lite mörk ut på mig. Det här är i alla fall Heat Wave Powder Bronzer. Jag tror jag får vara lite försiktig. Så jag tar en stor och fluffig pensel. Ho, ho! Okej. Okay. Jag tror jag får dra av lite på min handled. Vi ska se. Oj, vilken... Oh, ho, vilken... Vilket pigment, hörni! Oj, oj, oj. Oj, vilken fin färg dock. Men ser ni vad pigmenterad eller? Trots att jag blåste av, slog av och gjorde av på min hand. Åh, älskar att jobba så här med en stor pensel. Sigma har en sån här jättestor bra som jag har gillat supermycket tidigare. Den tror jag finns kvar på Lyko om ni är sugna. Men kolla. Asså! Här är verkligen storleken och fluffigheten viktig. Okej, okay, jättefin. Alltså den är så bra. Jag kan inte ha en testar billigt smink från Lyko utan att ta med en highlighter från Essence. De är så jävla bra. Och nu är den här lite mer rosa, tror jag. Oj, oj, oj. Ja, det tror jag. Än vad jag egentligen har till den här looken. Men jag ska ändå testa den. Och det här är alltså då Essence Catching Clouds Cloud Touch Highlighter. Ska se här. Och den här är lite mer rosa tonad. Jag tänkte nog den här till den andra ögonskuggspaletten. Men jag har så mycket lyster i huden idag. Åh gud, den här var jättefin. Kolla. Men jag har så mycket lyster i huden idag. Att jag känner typ inte. Kolla. Vilken fin rosa. Om jag kan avsluta den här meningen, Marietta. Jag känner typ i alla fall inte att jag behöver så jättemycket highlighter. Säger jag och trycker på jättemycket. Men kolla. Den har som en jättefin rosa skift. Passade jättebra till det här rouget. Mina kinder blev lite kallare men fina. Och de är heller inte mörka på sidorna när jag tittar rakt fram. Så det gör ingenting att den skiftar i rosa. Som är lite mörkare än min hudton. Men kolla vad fin. Essence gör riktigt bra highlighters för typ så här 35 spänn. Alltså Essence, Catrice, Barry M. Alltså allihopa stabila. Revolution också för den delen. Allihopa stabila budgetmärken som jag definitivt tycker ni ska kika in på. My god, I am beautiful today. Det här börjar komma ihop riktigt bra, eller? Jag har en läppgrej härifrån Isadora som jag inte visste att de hade. Den heter Moisturizing Lip Filler Twist Up Gloss Stick i Toffee Pop. Och den här, alltså jag bara av en slump var så här, skulle vilja testa någon ny så här. Jag gillar ju verkligen hela grejen med skin tint, lip tint, lätta, balmy, återfuktande. Du fattar, glossigt, lystergivande, hela den grejen, gillar ju jag på både läppar och ansikte. Och den här såg så fin ut på hemsidan. Låt oss hoppas att den är lika fin. Åh, kolla! För det första så luktar den perfektion, typ så här, vad heter det?
sött, vaniljigt, smakar ingenting. Jättefin färg, väldigt väldigt kall brun, men den är inte superpigmenterad. Bara ta av lite grann. Okej, wow, I love it. Det här blir ju en perfekt sån här toffee pop som man slänger i handväskan, läpp som passar till typ allting. Jag undrar dock varför den heter moisturizing lip filler. I don't know, but I love it, I really do. Och där är jag färdig hörni, jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort Margareta 15, ger er 15% på större delarna av Lykos sortiment. Alla exakta detaljer om samarbetet står givetvis nere i beskrivningen och här i bild. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon, alltså jag älskar att jobba med Lyko. Jag hoppas att ni stöttar och trycker tummen upp och kommenterar så att jag kan fortsätta jobba med Lyko. Och som sagt, vill ni se någon liten video med makeup store och så framöver, så gör jag jättegärna det. Det skulle vara jätteroligt. Och de har ju så mycket bra produkter, så lämna gärna en kommentar om det. Vad tycker ni då om de här grejerna? Alltså jag gör verkligen det. Det finns några saker som är lite så här små iffy, men det finns också några saker som verkligen sticker ut. Jag gillade verkligen ögonskuggan. Ser jättemycket fram emot att leka med den andra ögonskuggspaletten i samma serie. Alltså, nu vet inte ens var jag lagt den här, men eyelinern ligger väl här någonstans. Men eyelinern är så himla bra. Älskade krämblushet, concealern är fantastisk. Fransarna är så himla fina. Det finns så mycket roligt. Och som sagt, Lyko har ju så mycket roliga produkter överlag, både parfym och hudvård och hårvård och så. Så att ja, tycker definitivt att ni ska kika in på Lyko och handla någonting roligt. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.